Hej, mitt namn är Dimitri Lyskov och vad heter du? Nina Lyskov. Nina Lyskov. Hur gammal är du? 6. Och jag är 36 år gammal. Så Nina, vad vill du hitta på? Vill du dansa. Vill du dansa? Vilken dans vill du dansa? The Mamas. The Mamas. Kan ni hitta en sån musik där ni i bakgrunden som håller på med musik? Perfekt. Och det var den låten som vann. Ja, perfekt. Ja, men då dansar vi. Kom. Kom, vi ställer oss här. Hur dansar man?